Okej, detta. Okej, du kan släppa fingret. Lägga på Sally. Nu ska jag bara förklara med de här byxorna här. Om man jämför med en polis så är det här ingenting. En polis har ju ungefär 13 kilo i sina byxor. Jag tänkte visa vad jag har för något. Jag har ju då knäskydd. Jag har 2 byxor, fickor. Så jag ska visa vilken material jag har. Jag går in här på golvet. Och så tar jag fram dammborsten i ena fickan. Så tar jag fram kutten. Tar jag fram bläckpennan. Tar jag fram blyertspennan. Så tar jag fram skruvmejseln. Sen tar jag fram kniven. Här. Så, lägger jag där. Sen tar jag fram sandpapper. Sen tar jag fram japanspackel. Sen tar jag fram, här ska vi se var jag har den någonstans. 5 olika fickor. En spackel. Tar fram. En spackel. Och min favorit. Den. Jag tror det var allt här. Så, då ska vi räkna här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 stycken som jag använder hela dagarna. Ja.